Men just nu ser du övertag i andra spår för Lilla Axel som är väl på väg att knäcka ledande nummer 6 Westline. Upploppet är kvar. Först in kommer utvändiga Lilla Axel. Där invändigt finns Westline. Condor Motion är avhängd också. Men det är Anders Zachrisson, han är på väg mot en ny seger. Lilla Axel har en klar ledning, så kommer Westline tillbaka lite faktiskt invändigt. Här kommer Condor Motion också. Nio Lilla Axel. Condor Motion kommer upp på utsidan. Nio Lilla Axel, Condor Motion. Condor Motion till slut. Resultatlopp 9, V5:s femte och avslutande avdelning, V3:s första avdelning, Kastlopp. Här segrar program nummer 3, Condor Motion och Hans Krebas på seget i den 15,5. På andra plats nummer 9, Lilla Axel, Anders Zachrisson, och trea nummer 6, Westline, Johan Ontestein i ordningsföljande målet 3, 9, 6. Condor Motion är uppförd av Ron Pete från Nederländerna. Hubert Krebas från Nederländerna äger. Tränar och kör av hans son Hans Krebas. Vi hälsar Hans hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med Condor Motion. Och prisutdelare i Kastlopp är Christian Bäckström. Hans Krebas avslutar V5:an och vinner med nummer 3 Condor Motion. Grattis! Tack så mycket! Vilken kämpe! Ja, vilken häst han är. Han visade också att han kan speeda till slut. Taktiskt, du tog det lite lugnt från start. Ja, han är inte så... Ja, visst, man kan inte bara smacka på och det går inte, som sagt. Han var lite... När springs på hästen kom, det vet han... Man måste ta lite försiktigt. Och sen, ja, vi fick väl ingen jättebra start, men sen ville jag inte hamna i döden. Så jag sätter allt på ett kort att... Ja, så jag sa... Du får övertas, såklart. Så, då, så vi löste det så bra. Som sagt, han ville säkert inte ha mig utvändigt heller, så det... Så det gick jättebra, och sen faktiskt, jag trodde aldrig på säker i sista sväng. Varför? Jag vet inte, jag tappade någon längd och sen de gick jättefort fram. Jag tänkte, tvåa kanske, men sen han bara, jag smackade på honom lite. Så han kom med full fart över mål. Jag har honom helt i händerna, du vet, jag släpper inte av honom helt heller. Så han visade att han kan speeda till slut, så det var en jättebra känsla. Fick du lite att du speeden kanske inte har varit det hästens bästa egenskaper? Såg du lite ny egenskap här nu på upploppet, eller? Ja, fast jag visste, för i början trodde jag att han var bara stark. Men näst sist när han vann, då typ i 200 meter satt jag i döden. Så var det sista häst och sen plötsligt satt jag i döden. Så han kan speeda, men det kunde, så efter det loppet tänkte jag att han kan speeda faktiskt. Han har mer bra egenskaper. Som sagt, över 3-1 kanske han måste ha en sånt lopp, men... Nej, han är väldigt allround och jag gillar honom jättemycket. Blev det ganska lätt till slut, eller hur tajt var det? Ja, jag trodde 50 kvar tror jag att jag hade kopplat grepp, tror jag. Men jag visste det aldrig säkert på mig. Men det kändes väl 50 kvar att jag skulle ta Lilla Axel, så det kändes bra. Hur matchar du vidare nu, Condor Motion? Ja, han är han är inte en i bronsdivision, så det är sånt lördagslopp, så han var sånt lopp, så pass förra veckan hoppade han, efter blev han påskjut efter starten, så det är sånt lopp med fina pengar då i så fall som vi kan sikta igen. Men vinner man 20.000 lopp är man också jätteglad. Som sagt, vinner på hemmaplan här och vi köper en sån fin häst, det är väldigt, väldigt fint. Hur nöjd var du med Daydream Rapida? Jättenöjd. Han inte startat på 2,5 månader. Och sen hade jag inte honom tränat jättetufft heller. Han har fått sina intervaller och sånt. Och sen gå ut och nästan slå volley. Det på 13,5. Det är starka pappa. Så jag är väldigt stolt över mina båda hästar. Och sen jag är jättenöjd idag. Njut och grattis. Ja, ska jag göra. Tack så mycket. Säger vi till Hans Krebas efter segern med Condor Motion. Segrarna fortsätter, segerdefilering i lopp 9, segern till nummer 3, Condor Motion, i sulken Hans Krebas. Kvällens nionde lopp, Kärlslopp, kommer till 2000 meter där. Tidsnotering för 2000 meter i en 17 blank. Ska ut här då på det sista varvet med nummer 6 Westline i ledningen för det utvändiga 10 Pilevallas Krabat inför slutrundan. Han finns sedan 9 Lilla Axel, följd av 8 Hanchal, och bakom ledaren har vi nummer 3 Condor Motion.
Skruvas farten upp här då lite när vi har 850 meter kvar till mål via ICA Supermarket, Kvantumsvängen, ledning för 6 Westline med utvändiga Pilivallas Krabat. I andra spår avvaktar allt jämt som tvåa nummer 9 Lillaxel som nu kommer till angrepp här via tredje. Kommer här gör nummer 9 Lillaxel via spåren upp till ledande nummer 6 Westline. Problem för Pilivallas Krabat. Strax lucka där bakom då också för nummer 3 Condor Motion ser det ut som. Ska in här i den sista svängen, då uppvaktar Lillaxel invändiga 6 Westline rejält här. Där bakom finns också nummer 3 Condor Motion. Men just nu ser du övertag i andra spår för Lillaxel som är väl på väg att knäcka ledande nummer 6 Westline. Upploppet är kvar. Först in kommer utvändiga Lillaxel, där invändigt finns Westline. Condor Motion är avhängd också. Men det är Anders Sackrisson, han är på väg mot en ny seger. Lillaxel har en klar ledning, så kommer Westline tillbaka lite faktiskt invändigt. Här kommer Condor Motion också. Nio Lillaxel. Condor Motion kommer upp på utsidan. Nio Lillaxel. Condor Motion till slut.